Mutumba. 1-0. 1-0 AIK. Martin Mutumba. Så bort mot Borges som gör 2-1. Borges gör sitt första allsvenska mål också. Costaricanen. Prestigevärvningen. När vi är uppe på 90. En bra start på den här säsongen. AIK till sitt första anfall och kommer skott i mål. Celso Borges i den första matchminuten i Gävle. Lundberg, och det var mål! AIK tar ledningen med 2. Som mittbackar så är ju AIK högre. Titta! Tända till i alla fall. Takura och Engblom. Engblom får chansen! Detta var AIK! Kroppen, jag har den där någonstans. Man ser att han fokuserar 100 på boll. Här då, läge för Daniel Gustafsson. Och det är reducerat. Som händer egentligen. Återigen en yta där han inte är pressad. Eller en AIK som inte blir pressad här. Man vinner duellen och han går på det här skottet och det är inte mycket. Matchens första hörna. 33 matchminuten och det är mål! Det är mål! Här är Borges. Nils-Erik Johansson och Quaison! Och nu gör han mål också. Ja, det är han värd. Och snyggt där också. Ett tillslag bara i den. Och direkt på djupet. Här kommer Viktor Lundberg igen. Avslutar och räddning och Daniel Gustafsson.